Välkomna. Gå försiktigt till en ny video. Oh! Oj, grodan. Idag ska vi organisera lite i sovkammaren. Så vi är bara på en liten promenad här. Nu ska vi till stället. Men ekbiterapeutbesöket gav ju inte resultatet som jag hade velat. Det verkar inte bättre. Så nu verkar det som att, eller det blir ett veterinärbesök helt enkelt. Och så ser vi vad som, alltså vad snygg man är när man har mössa på sig. Ja, man fryser inte i alla fall. Det blir ett veterinärbesök och så ser vi vad de hittar. Kul. Pengar rullar in, det går bra nu. Eller inte. Tvärtom. Sätter in en sån där. Förhoppningen om att de här jävla dumheterna, ursäkta språket, ska sluta. Nu tänkte jag att vi ska försöka ta tag i det här kaoset som har blivit. Någon har hjälpt mig lite här. Jag ska försöka organisera om här lite. Och min tanke är ju då att jag måste downsize lite och det är rejält, men ja, jag vet inte hur jag ska lösa det här. Vi får se helt enkelt. Vi kör. Alla grejer här. I ena ska vi sätta i lite så här sjukvårdsgrejer. Till exempel första hjälpenväskan. Och det är en salva. Vi ska sätta i Remocam. Hur kan den vara så blött där då? Torkar ju skiten. Okej, jag gör då. Jag sätter i lite sjukvårdsgrejer där i. Sånt som är bra att ha in i värmen. Sen sätter jag även i, det kommer typ inte rymmas som mer säger där. Kanske svampar och sånt. Lite sådana här bra att ha grejer, typ täckesjord. Kanske en regnponcho. Vete fan. Transportskyddet kan ligga där. Käran kan vi ställa dit. Kan även ha hit. Nej Vilma, nej. Det där är mitt hiss. Här sätter jag i salver, lite sån flugspray. Ja, jag vet inte vad det är. Ja, vi får se helt enkelt. Jag fan inte, jag har ingen aning på det här. We'll see.
ser ju inte så organiserat ut. Men inte med den där. Nu kan man åtminstone ställa den lådan ovanpå den här. Okej, det här blev alltså den översta lådan. Den sitter heller organiserad ut. Den här är sånt som är liksom säsong för nu. Reflexer, en repgrim man kan rida i om man vill. Handdukar, boots, en skruvmejsel, benskydd. Sånt som kan vara bra att ha lättillgängligt. Okej, alltså jag ger upp det här nu. I den här påsen är det fullt i tecken. Och schabrak och sånt. Men jag har ingenstans att lägga det, så det får ligga kvar där. Gläntäcket. Den här som jag hade reflexer i la jag i mina benlindor. I alla fall rocksäkert. Jag kan ställa ut det. Och så får jag försöka lägga ut det här. Okej. Så här ser det ut nu då. Så ska vi ha plus en gekospåse på det här. Man kanske skulle haft en sån där. Skitsamma, nu är det ingen möss som kan äta upp det där i alla fall. Så här fick det bli. Jag vet inte om det är något vidare organiserat, men där är våran hylla. Och här är våra sadelhängare, så att det är det här vi får jobba med liksom.